Socialdemokraterna har svängt när det kommer till både migrationen och kärnkraften. Men vilka övriga politikområden kan vi komma att se liknande omsvängningar inom några år? Med mig har jag Elias och Rickard. Och Rickard, du har några punkter här du ska lyfta. Ja, exakt. Det händer ju mycket nu inom svensk politik. Och det som sker är ju att vi får något av en konservativ återställning i samhället. Vi har en konservativ regering som driver ny politik och det drar med även Socialdemokraterna. Och det är ju viktigt då faktiskt vad de har för inställning. Så då kan man ju fundera över vilka områden de kommer att börja svänga delvis, ska vi säga. De har inte svängt helt och hållet. Nej. Men börja ifrågasätta sin politik inom en nära framtid. Och en första punkt som jag tänkte på, det kan vara EU. För nu vet vi har sett att i EU-valrörelsen så kommer de att gå fram med att de står för ett enat Europa. Sverigedemokraterna är farliga för de vill ifrågasätta EU. Och det här tror inte jag att de kommer kunna hålla på med så länge till. För att om EU fortsätter stärka sin överstatliga makt på nationalstaternas bekostnad, då kommer det uppstå en allt starkare folklig opinion mot den här överstatligheten. Och den tror jag att Socialdemokraterna kommer att hänga på. Vad tror du om det? Ja, alltså, det finns ju grogrunden för det här. För vi har ju den här konflikten med arbetstiderna till exempel, som EU har ju ett direktiv om att personer inom vissa branscher inte får hålla vilka scheman de vill. De ska ha rätt till 12 timmar, 16 timmar, så jag kommer inte ihåg vad det var, dygnsvila. Och det sätter inte särskilt väl hos vissa arbetsgrupper som brandmän, vårdarbetare. Speciellt folk uppe i Norrland som pendlar väldigt länge till sina jobb. Och det här är en väldigt typisk facklig fråga. Det är någonting som Socialdemokraterna skulle vinna ganska mycket på att engagera sig i. De har inte gjort det i särskilt stor utsträckning hittills. Men det är inte Vänsterpartiet som har drivit på den frågan om 6 timmars arbetsdag och så vidare. Ja, det här är inte riktigt av den sorten, men så är det också. Alltså, EU har ju också för ambition på sikt, tror jag, att faktiskt införa 6 timmars arbetsdag, att förkorta arbetsveckan ner till 4 dagar. Alltså, det här är saker som facken vanligtvis brukar ha att göra med. Och Socialdemokraterna har ju i sitt etos lite grann att det är inte staten som ska komma överens. Det är inte staten som ska diktera de här sakerna, utan det är facken och arbetsgivarna som ska göra det tillsammans. Mm. Så det bryter mot hela den svenska modellen, så att säga. Jag tror att det kan bli ett stort konfliktområde. Och jag tänker lite grann här, det är att vi måste ju ändå börja inse att Sverigedemokraterna, det är ett parti som ser saker att komma. De ligger ju i tiden, så att säga. Och här tror jag att den här kritiken mot överstatligheten, den är ganska lätt att driva. För vi i Sverige är vi demokratiskt sinnade. Vi vill att alltså när vi röstar i riksdagsvalet, då ska det kunna påverka svenska regeringen. Vi vill ha makt över vårt land. Och upplever allt fler svenskar att den där makten finns inte längre. Det finns i Bryssel. Då kommer att uppstå en stark opinion mot överstatligheten. Och då kommer Socialdemokraterna, även Moderaterna, de ska ju först övertygas här. Men de är väl redan på väg kanske. Sen kommer Socialdemokraterna också att haka på det här tåget. Och så kommer de att säga att de alltid har varit EU-kritiska. Så var det ju faktiskt när det gällde de här tvångsrenoveringarna. Ja. Så de faktiskt rustade för. Det fick stark kritik från Sverigedemokraterna för att ni har ju faktiskt drivit igenom det här. Ni rustade för de här förslagen, hur det nu begav sig exakt. Och de anklagades ju för råljuget om sin position här. Mm. Att de stod helt bakom att svenskar ska behöva tvångsrenovera sina hus av klimatskäl. Men sen i debatten så har de försökt figurera att nej, men vi har alltid varit mot det här. Vi har alltid varit kritiska till det här. Ja. Det är precis samma mönster som immigrationsdebatten. Exakt, bra. Så det hade jag inte tänkt på, men då har du rätt i. Sen har jag en andra punkt, Isabel. Vill du höra den? Ja. Ja. Jag tror att Socialdemokraterna, de säger nu så här att de älskar Sverige. Och de har ju börjat prata om att de är svenska nationalister. Men vilket Sverige är det? Utan de pratar om att de ska skapa en ny gemenskap för alla som nu bor i Sverige. Inklusive de människor som inte alls identifierar sig som svenskar och som knappt pratar svenska. Det där tror jag är ohållbart. Och jag tror att det kommer att uppstå en allt starkare insikt i samhället om att vi håller på att förlora det svenska. Fler svenska ungdomar kommer börja prata orten svenska till exempel. Vilket man då kommer, oj oj oj, de pratar inte svenska längre, de kan inte svenska. Jag tror att medvetenheten om att vi måste bevara vår svenska identitet och kultur och att Sverige måste vara svenskt kommer att bli mycket starkare. Och där kan vi eventuellt, inte nu, inte fram till nästa val, men efter det kanske börja se en omsvängning hos stora delar av samhällsetablissemanget,
men också hos Socialdemokraterna. Alltså, du tänker alltså att de ska gå i någon slags nationalkonservativ riktning? Ja, men de kommer ju kalla det för något annat. Ja, men alltså i essens att de försöker hitta tillbaka till någonting annat. För min bild av Socialdemokraterna och deras bild av Sverige verkar ju vara, den är väldigt progressiv. Vi ska göra Sverige till någonting extraordinärt. Mångkulturalism. Ja, men alltså precis. Alltså, mångkulturalism kan ju inrymmas i det där. De tänker att Sverige ska vara mångkulturellt och välkomnande och sådär. Och det är den bilden de har försökt köra på ganska mycket. Och det gör de än idag. Som du säger, det här kommer inte komma på ganska lång tid, tror jag. Nej. För nu håller de ju satsa på tvångsintegrationen, att vi ska blanda medborgarna och så vidare. Ja, men det är ett första steg. Det är lätt konstigt att säga så, men jag menar bara att nu har de åtminstone anammat ett nationalistiskt språkbruk. De tänker att vi ska stå enade, vi ska vara tillsammans på något sätt. Men Socialdemokraterna är ju en maktfaktor i samhället, men vi har ju många andra, alltså media, Svenska kyrkan och så vidare. Och där tror jag ändå att när fler kulturskribenter upptäcker att ingen bryr sig om svensk kultur, när fler i Svenska kyrkan börjar upptäcka att ingen bryr sig om svenska kyrkan, då kommer de kanske eventuellt, hoppas jag, det är lite önsketänkande också från min sida, börja tänka, men herregud, utan det svenska så har vi ju ingenting. Det är det jag eventuellt hoppas på och tror att i förlängningen är omöjligt att vi inte får en större medvetenhet om att vi inte bara ska stå upp för Sverige utan för ett svenskt Sverige. Och där kan vi också eventuellt i framtiden få se en politisk omsvängning. Kommer de att kapa av de här identitetspolitiska strömningarna då, tror du? Eller kommer de fortsatt värna? Ja, bra fråga. Det är svårt att veta. Speciellt med tanke på den demografiska utvecklingen, där allt fler personer i Sverige inte identifierar sig som traditionellt svenska. Allt fler personer i Sverige har ingen historisk koppling till Sverige. Mormor, farfar var inte svenskar. Hur ska man i ett sånt läge liksom bevara det här, vår historiska nationella identitet? Och det är en stor del av Socialdemokraternas väljare. Så de... Ja, exakt. Ja. Mm. Ja, vad är den tredje? Tredje punkten hänger ihop med den här. Och det är då att jag tror att det på sikt kommer att tvingas fram ett tydligt ställningstagande till islam. Antingen accepterar vi islam i Sverige med allt vad det innebär. För idag så är det så lätt att säga islam är okej, men vi vill inte ha islamism. Mm. Och då tänker man att islamism, det är ju våldsbejakande islamism. Mm. Men om islamism också är muslimska värden och värderingar, synen på kvinnor och så vidare. Alltså det, i längden så är det ohållbart. Det går inte att kombinera med det svenska progressiva individualistiska samhället. Vi har sett det i frågan om socialtjänsten. Mm. Då var det ju plötsligt så lätt att stå upp för Sverige. Ja. Verkligen svenska värderingar. Då fanns det Sverige. Men det där kommer att synas på flera områden, tror jag och hoppas jag. Men jag tror att när det gäller socialtjänsten till exempel, att de faktiskt reagerar mot en viss form av sån här radikal islamism i samhället, det är mer att det är institutionellt. Alltså socialtjänsten är Socialdemokraternas, det är deras barn ungefär, i en ganska stor mening. Jag tror inte att de kommer göra en reaktion mot islam från någon slags kulturellt perspektiv. För jag tror absolut att islam kan och muslimerna kan inrymmas i den rörelse som socialdemokratin faktiskt är. Mm. Tror inte du det? Alltså, än idag, det har ju alltid funnits olika strömningar inom partiet och de har samexisterat i någon mån hela tiden. De kanske skiftar lite grann och den ena övertar den andra. Mm. Kommer de att riva upp sitt avtal med Broderskapsrörelsen från 90-talet som en slags markering? För att släppa den här islamismen? Det är en specifik sak som jag inte är riktigt bekant med. De där avtalen, de brukar jag inte ge någon större vikt. Nej. För de har ju mest symbolisk karaktär, de betyder liksom ingenting. Men frågan är ju här, alltså, om vi pratar om Socialdemokraterna. Okej, de släpper in muslimerna, islamismen, muslimska värderingar i sitt parti. Men de förlorar ju alla andra på köpet. Och inte bara svenskar, visst några dumsnälla gamla svenskar som tror att sossarna är idag samma sak som det var på Tage Erlanders tid. De är ju kvar, men de tappar ju andra invandrargrupper också. Mm. I alla iranier som är extremt islamistkritiska till exempel. Så det är inte så att alla invandrare i Sverige är muslimer eller islamister. Så att det, alltså, det kommer bli omöjligt, tror jag, att på sikt inte ta ställning till islam och islamism i Sverige. Och visst, man kan acceptera det, men då förlorar man så många andra. Och där så hoppas jag ändå att ett sånt stort parti som Socialdemokraterna till slut kommer att tvingas ta ställning mot.
De satte ju upp de här demokrativillkoren, det var ju en stor utredning. Ja. Men är det naivt då, tror man, att man ska kunna upprätthålla liksom demokrativillkor när man har massa sådana här islamistiska organisationer vi har i Sverige med kopplingar till Muslimska brödraskapet? Är det inte lite naivt att tro liksom att en rörelse som de facto som Muslimska brödraskapet är, som inte är demokratisk, ska man då liksom kunna ha... Kommer Socialdemokraterna förbli demokratiska? Det är en fråga man kan ställa sig också. De kanske kommer anpassa sig efter den här nya maktbasen som de har i de muslimska befolkningen. Att de kommer kanske inte vara så utpräglat för till exempel sexuell mångfald, eller man ska kalla det, HBTQ och sånt där. De kanske överger det. Och sen går de helt över till det här väldigt konservativa, eller nästan på att säga, muslimska perspektivet i värderingsfrågor. Det ser jag som en absolut... Jag ser det som en större sannolikhet än att de överger den muslimska gruppen. Ja, men det finns ett parti... ursäkta, jag avbröt det. Men om jag tänker på Frankrike som ligger före oss i tiden, lite grann i utvecklingen, så är det så att det gamla stora socialistpartiet, det finns ju nästan inte längre. Och sen de mer radikalvänstergrupperna som i Sverige finns i Vänsterpartiet och sådär, de har anammat. Alltså, de accepterar ju islam i princip. Det är klart, de säger ju inte det. Men man pratar ju om islamvänstern i Frankrike. Jag vet inte om det kommer ske i Sverige. Sverige är ändå Sverige, och ska man verkligen kunna få in det här HBTQ, progressiva, liksom under samma tak som de här muslimerna som avskyr det där? Alltså, ska det där rymmas i samma parti? Jag kan inte se det. Kommer vi se en splittring då, så att många går över till typ islamistpartiet Nyans i framtiden, eller? Jag tror, innan jag kommenterar det, jag tänker alltså på det här när det gäller HBTQ i synnerhet. Alltså, det här är en rörelse som är på nedgång, är jag ganska övertygad. Ja. Den konservativa rörelsen, traditionalistiska rörelsen, går också till attack mot HBTQ och den överdrivna genusideologin och sådana saker. Det är sånt som har präglat Socialdemokraterna, men det är ingenting som säger att det kommer göra det i framtiden. De kan mycket väl överge där för att faktiskt vara på god fot med det islamistiska eller muslimska etablissemanget, man ska säga, i Sverige. Mm. Det kan jag absolut som en realitet. Jag tror faktiskt att allt det här HBTQ, den här postmoderna ideologin och allt det där. Det är någonting som är, det kan försvinna. Ja, eller bli mycket svagare. Ja, det är som en trend, en tillfällig trend egentligen, över flera decennier, men det kommer att avta. Muslimerna kommer inte att gå något. Så det här är ett svårt område. Vi talade om EU förut, synen på Sverige och det svenska, och sen då förhållande till islam. Men om jag säger så här då, det kommer att tvingas, ett ställningstagande kommer att tvingas fram på något sätt. Tror jag, sen så vet man ju inte. Men det är i alla fall ett område där det kan ske en omsvängning. Det tror jag. Men problemet är naturligtvis just med väljarstödet, alltså väljargruppen och allt det. Så att det är svårt för sossarna. Ja, vi har ett område till. Ja, och det är nästan ännu mer spännande. Det hänger ihop lite med HBTQ. Det är synen på män och manlighet. Och det moderna Sverige, det moderna västerlandet, har ju varit väldigt präglat av vänsterfeminismen. Och att kvinnorna ska ha lyftas fram, få samma chans som männen, och allt det där tycker låter rimligt i princip. Men så baksidan har ju varit den här oerhört negativa synen på män och manlighet. Man har ju talat om toxisk manlighet till exempel. Man talar ju aldrig om toxisk kvinnlighet exempelvis, fast det naturligtvis också finns. Där tror jag också, om det nu sker en fortsatt så att säga konservativ omprövning av västerlandet, att det också kan komma att ske ett nya ställningstaganden. Och vi har sett det i en av de här rapporterna som sossarna tar fram där de ifrågasätter sin egen politik. Där säger de ju att de har glömt bort de unga männen, att skolan har blivit en tjejskola till exempel. Mm. Där ser vi ett första tecken på en insikt om att i ett mänskligt samhälle så måste det också finnas plats för män och för traditionell manlighet. Och där tror jag att vi kan få se nya omprövningar av Socialdemokraterna, men också av samhället i stort. Och hur skulle de omprövningarna se ut? Alltså, jag tror även också, när det gäller feminismen, precis som HBTQ-ideologi, det är något som är ganska förgängligt. Det kan försvinna med tiden. Det här är inte samhällsbärande institutioner, man ska säga. Alltså, människor som är feminister, så väldigt radikala människor, de reproducerar i allmänhet inte. Inte heller HBTQ, radikala HBTQ-personer. Du menar reproducera biologiskt? Alltså? Ja. Okay, ja. Men det här är en teori inom så psykologisk politik, alltså, eller vad man kallar det för någonting. Ja. Att välja grupper som har så väldigt radikala vänsteråsikter, de brukar inte hänge sig till att reproducera som konservativa grupper gör. Ja, just det. Och det ger konservativa ett naturligt övertag över tid inom politiken. Ja, för att familjevärderingar är det som alltid kommer att vinna. Mm.
Eftersom familjer återskapar sig själva. Ja, precis. Sådana radikala, väldigt frihetliga, liksom, libertarianska ideologier, de har inte samma förutsättningar där. Nej. Ja, det är ett självmordsprojekt, ja, i princip. I princip, ja. Och det tror jag att islam kommer i så fall kunna vara det som vinner i längden i den här kampen inom Socialdemokraterna. Det är jag faktiskt relativt övertygad om att det skulle kunna ske. Ja, det är bra att du säger det. För att det är ju naturligtvis på sikt, så jag tror ju att det politiska landskapet i Sverige nu och i Västerland, nu spekulerar vi vilt, på sikt kommer att indelas i två läger. I det ena lägret står för Västerlandet, för vår identitet, vår kultur, vår existens. Det andra gör det inte. En permanent liksom segregering. En permanent segregering och självhatet fortsätter och så vidare. Så att, och det är inte självklart där då var Socialdemokraterna kommer ställa sig. Men det här var i alla fall fyra frågor som kommer att pocka på uppmärksamhet. Mm. Man har ju till viss del försökt man ompositionera sig i förhållande till invandringen. Sen vad det betyder egentligen, det vet vi ju inte. Kärnkraften också. Men de här frågorna, EU, om Sverige ska vara svenskt, islams plats i Sverige och män och manlighet. Det kommer också bli frågor som man inte kommer att kunna vara neutral för och där man eventuellt kan välja att hitta nya vägar, det tror jag. Mm. Ja, det ska bli intressant att se hur Socialdemokraterna utvecklar sig som parti. Och hela samhället. Det har ju varit det parti som har liksom haft regeringsmakten under längst tid i Sverige och präglat Sverige var vi är idag till stor del. Jag måste bara få fylla i det, för det är också viktigt. Om vi tar invandringen så ser man idag att Socialdemokraterna försöker då omorientera sig. Betyder det att man omorienterar sig på Dagens Nyheter? Nej. Politiken ligger före här. Men det är möjligtvis så då att de andra kan följa efter sen. Så att det är viktigt faktiskt vad politikerna gör och säger här. Mm. Svenska kyrkan, liksom hjälporganisationerna, myndigheterna, de får komma i andra hand. Liksom. Ja. Tack så jättemycket för era kommentarer. Mm. Och tack för att ni tittade på Riks.